Ja, hon gör det. Och det sätter lite tonen för Hannas lopp. Det känns inte som att hon kommer riktigt in i matchen riktigt. Och det blir lite för många bom idag. Ja, hon fick med sig ett på det första där. Och du säger att det sätter tonen. Hur mycket sätter det sig i kroppen? Vägen fram hit har ju varit en femteplats, en fjärdeplats. Det var idag det skulle hända. Ja, men det var lite det. Och åkningen, alltså, såg hon jättebra ut. Det var inga konstigheter. Men såg så här andra skyttet. Blir det också en bom? När man börjar bomma och liksom hamnar lite där, att man aldrig känner att man är riktigt med i tävlingen. Fick åka lite själv och så där. Då är det tufft att komma in tillbaka i den. Den är stående då. Hon hade alltså med sig två bom, två liggande och så sen i stående. Där så bommar hon också. Ja, och det är återigen, precis som i andra skjutningen, det är sista skottet. Och det här klassiska vi pratar om, att det är, ja, hon sätter skotten och så håller inte riktigt. Hon börjar tänka förmodligen lite grann innan hon skjuter sista skottet. De tankarna går också att jobba mycket med. Jag antar att ni skidskyttar gör det mycket. Ja, men det gör man. Och sen är det ju det. Man kan jobba jättemycket med saker och ting. Men när det verkligen gäller, då ska det sitta också. Och det är inte varje dag du gör det. Nej, i det allra sista skyttet där så får hon med sig två bom och får gå in i straffrunda och göra sällskap då med Mona Brorsson.